grävskopet har vi sen Kristina har beträffande min skicklighet som grävmaskin. Och jag tror att vi alla kan vara glada för att det bara var ett spadtag jag tog i samband med den. Jag tror att vi hade fått vänta bra många fler år om jag hade fortsatt att titta kvar den här. Men det är tur att vi har så skickliga byggare, det är tur att vi har så duktiga arkitekter och det är tur att vi har Videum. Jag vill börja med att rikta ett riktigt stort och varmt tack till er. Och som vanligt så har ni då lyckats överträffa er själva. Det här huset tycker jag är fantastiskt fint. Precis i den stil som jag tycker vi ska ha som ett modernt universitet. Och med val av både material och utformning som stämmer väl med hur vi tänker om som ett universitet. Ett universitet där vi bryr oss om miljön med val av då både material och ur energisynvinkel då är ett hus som då är skonsamt mot miljön. Det är ett val av fysisk miljö som uttrycker det moderna universitetet med öppna, stora, ljusa ytor. Där våra studenter trivs och där vi som arbetar på Linnéuniversitetet trivs. För oss är det ju väldigt, väldigt viktigt att vi har en attraktiv miljö. Och ett av våra prioriterade områden är ju attraktiv kunskapsmiljö. Och där i ligger väldigt mycket en attraktiv fysisk miljö. Och när man reser runt om i världen och framförallt i Europa så inser man att alla universitet förstår vikten av en bra fysisk miljö. För där man satsar och där man har ambitioner, där bygger man också och där bygger man attraktiva miljöer. Vi kommer aldrig kunna bli framgångsrika med miljöer som inte uttrycker det som vi vill som universitet. Vi vill att våra studenter ska trivas här. Och det gör man i fina lokaler som inbjuder till lärande. Vi vill att våra medarbetare ska trivas här. Därför trivs man i sina lokaler, då trivs man, har man goda förutsättningar att trivas i sitt arbete. Och då är förutsättningarna för att vi ska bli framgångsrika som universitet. Så lokalerna betyder väldigt mycket, den fysiska miljön betyder väldigt mycket. Linnéuniversitetet har ju haft förmånen att under förra året, när vi då hade vår första spännande år, uppleva ett antal framgångar. Och även om man inte kan peka på att den fysiska miljön har varit avgörande för detta, så tror jag att den fysiska miljön som vi har här i Växjö, den vi har i Kalmar och som vi kommer att då formera framöver i Kalmar, kommer att betyda väldigt mycket framåt. Vi kommer att försöka planera för vår miljö på ett sådant sätt att det uttrycker också framåt vad vi vill som universitet. Jag är särskilt glad över det som vi nu åstadkommit på den här lokaliseringen, den här campuset här, det är med sammanbindningen av våra hus. Vi kan nu gå från hus M i det här huset och så vidare till hus K. På det sättet så har vi bundit samman en hel del av våra lokaler här i Växjö. Jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt för att binda samman olika miljöer, vetenskapliga miljöer, lärande miljöer, för att kunna skapa en bra, mångvetenskaplig lärande miljö. Jag tror att det är oerhört viktigt framåt. Att vi skapar de mötena mellan studenter, lärare och forskare från olika miljöer. Och jag tror att möjligheten att göra det i vårt kalla land utan att behöva gå utomhus är viktig för det här. Så framåt så skulle jag ju gärna se att vi fortsätter den här utvecklingen. Vi får prata med Videm och se hur detta kommer att kunna gestalta. Vi befinner oss nu i IKEA-salen och för några dagar sedan så hade vi en presskonferens tillsammans med IKEA om en riktigt stor och fantastisk satsning som IKEA gör på vårt universitet och som vi är oerhört glada över. Och det samarbete som vi med den satsningen kommer att ha kommer att betyda mycket för oss som universitet och jag hoppas för IKEA också.
Och att vi nu kallar det här för IKEA-talen är ett uttryck för, tror jag, ett långvarigt och fruktbart samarbete. Och i samband med denna presskonferens så hade vi ju då möjligheten att presentera vår nya professor Sara Salas som sitter fram. Och som ni har möjlighet att lyssna på under den här invignings, man kallar det, eftermiddagen. Jag hoppas att ni tar tillfälle i akt att lyssna på henne. Jag kan garantera er så, Sara, att det kommer att vara spännande tankar och att presentera. Så att varmt välkomna hit igen, och jag hoppas att den här eftermiddagen kommer att vara drivande. Och jag hoppas att det här huset kommer att ha precis de goda idéer och de förutsättningar, skapa de goda förutsättningar som vi alla vill